och välkomna till mig, Hexdrain. Hejdå, har vi lite mer kyst. Balloon. Clone. Golem. Och witch. Nja, inte direkt vad jag vill ha. Men jag ska prova att göra ett deck. Med de här fyra korten och fyra andra kort. Så ska jag testa det. Så, vi ses strax. Så, då ska vi testa det i en friendly battle. Varsågod, Divin. Det funkar väl helt okej. Så vi ses i nästa video. Hej då!